Johan blev mångmillionär på gamla dagar. En uråldrig dansk faster som en gång i tiden hade varit berömd operasångerska testamenterade sina miljoner till Johan. Ja, nu som han alltså hade blivit ekonomiskt oberoende så slutade han med universitetet och köpte sina morföräldrars gamla sommarhus. Ja, en ganska förfallen sekelskiftesvilla djupt i Orsa Finnmark. Johan och jag har inte haft någon kontakt. Inte någon som helst kontakt under många år. Bara döttrar är avlägsna. Även för mig. Marta vistas på ett vårdhem och går allt djupare in i sin sjukdomsisolering. Jag besöker henne då och då, men hon känner inte igen mig. Och Sara är gift med en framgångsrik advokat och de har flyttat till Australien och är ett mycket bra advokatbyrå. De har inga barn. Jag själv? Ja, jag är fortfarande yrkesaktiv. Men bara i den takt som jag själv väljer. Det blir mest familjetvister eller skilsmässor. Jag går ofta omkring och tänker att jag borde besöka Johan. Jag har länge gått omkring och tänkt att jag borde besöka Johan. Och nu är jag faktiskt där. Jag sitter där ute på verandan
Och jag har stått här och tittat på honom och varit tveksam i minst 10 minuter. Jag borde kanske ha avstått från min alldeles irrationella impuls denna resan. Jag tycker inte alls om irrationella impulser. Jag är verkligen ingen impulsmänniska. Men nu är jag alltså här. Så jag måste kanske bestämma mig. Antingen så går jag tyst och stilla tillbaka till min bil som jag har parkerat nere vid avtagsvägen. Eller också så går jag fram till honom. Ja, jag kan förstås stå här ett litet tag till och låta min förvirring härja fritt. Men inte för länge. 1 minut till. Och den tar sannoliken tid på sig den här minuten. 33 sekunder. 47 sekunder. 55 sekunder. Hej! Väckte jag dig? Det är du, Marianne. God dag på dig. Nej, sitt kvar. Sitt kvar. Typiskt för dig att komma smygande. Nej, jag kommer inte alls smygande. Vi har inte setts på 30 år. 32 år noga räknat. Nej, vi tappade helt enkelt bort varandra. Ja, det är väl naturligt. Först är man tillsammans, sen går man åt olika håll och så talar man i telefon och sen blir det tyst. Så sorgligt. Ska det där vara en förebråelse? Nej, snälla Johan. Vi hade helt enkelt inte mer att säga varann. Men så ringer du plötsligt en dag och säger att du tänker besöka mig. Ja. Man kan inte påstå att du lät särskilt entusiastisk. Entusiastisk? Jag sa nej. Jag säger fortfarande nej. Jag vill inte, alltså nej. Nej, men det gör du uppenbarligen fan i. Men jag var tvungen. Ja, skälet om man får fråga. Det tänker jag inte tala om för dig. Hur skrattar du? Johan. Jag har färdats i 34 mil och funnit ditt kråkslott långt in i djupa skogen. Men nu när jag sett dig och kysst dig och talat med dig så kan jag dra mig tillbaka. Det går inte. Går det inte? Det går inte. Du måste stanna till middag. Varför måste jag stanna till middag? För en dryg vecka sedan så sa jag till fröken Nilsson att en före detta hustru till mig skulle komma upp om nästa torsdag. Jag kan inte se till att den där middagen inte blir av. Fröken Nilsson skulle bli skitförbannad. Vem är fröken Nilsson? Agda. Agda Nilsson. Är ni ihop? Herre, du min skapare. Nej, gubbe, var det med väl. Ni bor här alldeles ensamma, djupt in i skogen. Fröken Nilsson bor på sin gård nere i byn. Hon kommer hit upp 4 timmar om dagen och städar och lagar middag. Och sen när hon har serverat den så drar hon sig tillbaka. Hon är förresten religiös och anmärkningsvärt elak. Det är inte någon idyll precis. Ärligt talat så är jag rädd för henne. Är du rädd? Jag är rädd. Antagligen räknade hon med att vi skulle gifta oss eller någonting i den stilen. Skitsamma förresten. Men du måste stanna till middag. Dessutom har hon städat gästrummet. Så hon tänker sig väl att du ska stanna över natten.
Jag får väl finna mig då. Det ska vara så förbannat svårt att komma ur den här stolen. Jag ska hjälpa dig. Nej, du ska inte hjälpa mig. Ställ dig där. Johan, vad är det? Ja. Jag tänker omfamna dig. Tänker du omfamna mig? Åh. Jäkla Johan. Jäkla gamla idiot. Hur gammal är du egentligen? Jag? Jag vet inte, vet du? 86. Nej, inte du. Jag. Ja, 55 någonting. Jag är 63. Alltså du, så gammal. Och så har de tagit ifrån mig både äggstockar och livmoder. Jag är ledsen för det. Ja, ibland. Vi sätter oss här på bänken. Johan, det är så vackert. Ack, när så mycket skönt i varje åder av skapelsen och livet sig förråder. Hur skön då måste själva källan vara, den evigt klara. Jag visste inte att du kunde läsa sånger. Mormor lärde mig. Och morfar gav mig 10 tennsoldater i belöning. Ja. Kan ju dels titta på utsikten, dels hålla varandra i handen om lusten faller på. Ska vi hålla varandra i handen? Ja, gjorde vi inte det förr i världen? Jo, vi gjorde väl det. Jag har inte hållit handen sen jag överhuvudtaget slutat hålla i handen. Ja, du har i alla fall en vacker utsikt. Du, den där sjöstugan, kan man se den härifrån? Du kan se där blänket kom stenkumligt med myrstacken. Jag passerade sjöstugan på väg hit. Ja, men den verkade bebodd. Kan man kanske säga, ja. Vad är det där för en ton? Henrik huserar i sjöstugan. Henrik? Henrik, ja. Min herr son, docenten. Oj, har ni äntligen tagit kontakt? Jag vet inte precis. Jag fick ett kortfattat brev där han meddelade att han ämnade tillbringa sommaren i sjöstugan. Han och hans dotter Karin bor där sedan i slutet på april. Vet du, det låter inte som om umgänget var särskilt livligt. För all del hövliga konversationer om vi stöter ihop någon gång, annars ingenting. Lilla tjocka Henrik. Ja, han måste ju vara... 61. Herregud. Kan man kanske säga. Och dottern, Karin? Karin är 19 år. Hennes mamma dog i cancer för 2 år sedan. Ja, Anna, ja. Säg. Anna och Henrik har gifta i 20 år. Han klarar inte det där med Anna och en annans död. Han sökte och fick förtidspension. Ja, efter vad jag har hört så var han ganska nöjd med att slippa honom. Han kände sig ständigt illa behandlad, förödmjukad, förföljd. Som du på din tid. Jag kan inte erinra mig. Jag var involverad i några fullkomligt normala akademiska rabalder. Ja, sen när jag blev utnämnd till hedersdoktor vid Michigans universitet så blev det fan så tyst. Johan, vi talade om Henrik. Ja, han är den drivande kraften i en liten orkester som heter Uppsalas kammarsolister. Men han ska sluta där också efter att jag har hört. Men han måste väl göra någonting? Det inte vet jag. Han skriver visst på en bok. Och dottern, Karin? Karin, hon spelar också cello. Hon prövar i höst i konservatoriet. Henrik är hennes lärare. De sitter där nere i sjöstugan med varsin cello mellan knäna. Dag ut och dag in. Jag tror jag kan säga att hon är vacker. Som sin mor. Ja. Ja. Och
Våra döttrar då? Jag vet ju ingenting. Ja. Sara har ju rest till Australien. Så Australien? Ja, Australien. Ja, då har hon lyckats ta sig långt bort från ditt förmynderi. Jag får faktiskt brev ibland. Och telefon. Sara har det bra. En bra advokatbyrå, en bra man. Sara trivs och är nöjd. Och den stackars Marta? Märta går allt längre in i sin bortvändhet. Hon känner inte igen mig. Hon har inte längre något medvetande i vår bemärkelse. Alltså. Ja. Och du? Ja, för all del. Ibland när jag betraktar min självvalda isolering så tänker jag att jag lever i helvetet. Och att jag redan är död fast jag inte vet om det. Men för all del, jag har det ganska komfortabelt. Jag har ingen anledning att klaga. Jag rannsakar mitt liv framlänges och baklänges med facit. Det låter inte särskilt roligt. Nej, kära Marianne, det är just så. Det är inte roligt. Men vem fan har sagt att det ska vara roligt i helvetet? Du talade om din facit. Vad säger din facit? Vill du verkligen veta det? Ja, jag frågade ju. Min facit säger mig att jag lever ett jävla skitliv. Ett fullständigt meningslöst, fånigt skitliv. Ingår vårt äktenskap i ditt helvete? Enligt facit. Ärligt talat, ja. Om man läser facit. Ja, det var tråkigt. En gammal präst sa en gång till mig att ett bra förhållande mellan man och kvinna består av 2 komponenter. Gott kamratskap och handfast erotik. Ingen kan säga annat än att vi var bra kamrater. Snälla, duktiga. Bra kamratskap. Absolut. Du var trolös. Ja, Jag var så jag också. sorgligt. Det är ju länge sedan. Det är ju ont i alla fall. Inte för mig. Nej, jag kan tänka mig det. Käraste Marianne. Säger du det? Ja, det säger jag. Det känns så fint att sitta tillsammans med dig här på bänken. Du håller mig i handen och vi tittar på den vackra utsikten och vi avstår från att tala om det som gör ont. Det är faktiskt du som håller min hand. Fan också, middagen. Men gud, vad du låter förskräckt. Ja, fröken Nilsson, hon blir rasande om man inte är punktlig. Johan, jag måste tvätta mig efter resan. Jag måste hämta väskan i bilen. Åh gud, vad jag ångrar mig. Är det Karin? Att du vill prata med farfar. Din farfar och fröken Nilsson har åkt till tanddoktorn i Falun. De kommer hem ikväll. Jag är Marianne. Jag har varit gift med din farfar och nu är jag här och hälsar på. Jag vet. Kom och sätt dig. Ja, om du vill så kan du hjälpa mig att rensa svamp. Här har du en kniv. Om du vill prata så pratar vi, annars så sitter vi bara här tillsammans. Du känner väl Henrik, min pappa? Ja, det kan jag inte säga. Jag har hälsat på honom någon gång, men jag känner honom inte. Mamma är död. Det vet jag. För 2 år sedan. Din farfar har berättat lite om henne. Pappa har gått i pension. Nu för tiden ägnar han sig åt musiken. Cello, inte sant? Så skriver han på ett stort verk om Johannespassionen. Du spelar också cello. Jag ska
ska pröva till Musikhögskolan. Din pappa är din lärare och du är eleven. Ja. Precis. Du ville visst säga något. Känner du till Paul Hindemiths sonat för cello? Opus 25. Jag vet absolut ingenting om musik. Pappa vill att den där sonaten ska vara mitt inträdesprov. Jag tycker den är för svår. Men det tycker alltså inte din pappa. Hur den blev det när du skulle ha mens? Ja. Ett premenstruellt monster. På kvällen så somnade jag som ett lamm. Och på morgonen så vaknade jag som ett monster. Jag blir som en svamp i hjärnan. Och så blir jag morgontrött. Pappa är en typisk morgonmänniska. Så i morse blev det lektion. Ja, det kan man nog säga. Jag demonstrerade lite så jag satt i nattsärken. Och så gäspade jag lite försiktigt. Vi arbetade med fjärde satsen. Den där jäkla Hindemith har skrivit i noterna. Lebhaft Viertel ohne jeden Ausdruck und stets pianissimo. Förstår du? Ja, det låter i alla fall svårt. Ja. Där satt jag med min svampiga menshjärna och skulle vara Lebhaft ohne Ausdruck. Jag bad att få slippa, men pappa var omedgörlig. Bara första takten är ansatsen. Han tvingade mig att ta om samma takter minst 20 gånger. Ja, säkert 20 gånger. Till slut sa jag väldigt lugnt, trots att jag var arg, att nu kan jag inte mer och nu skiter jag faktiskt i det här. Och så försökte jag skoja lite och sa att det här inte var undervisning utan djurplågeri. Henrik var också arg men skrattade lite och föreslog att vi skulle ta oss an sonaten från början. Där står det så enkelt och tydligt. Lebhaft, sermar, kirt mit festen, bågenstrichen. Men då var jag så förbannad att det skets redan från början. Då sa Henrik att jag gjorde så där med flit. Och då sa jag att var han skymten av pedagog så skulle han begripa att vi inte kunde hålla på så där. Det var orättvist sagt av mig, för pappa är den tålmodigaste, lyhördaste och omtänksammaste lärare man kan önska sig. Och då sa han att det här har inte med begripa eller inte begripa att göra. Utan här är det fråga om vilja och behärskning. Och att jag var lat. Att jag var lat. Och då reste jag mig och ställde ifrån mig cellon väldigt försiktigt, för jag skakade hela kroppen. Och så sa jag att nu är det slut för idag. Och nu tänker jag ta en promenad alldeles ensam. Då blev han blek. Jag har aldrig sett honom så där. Och så sa han, du lämnar inte det här rummet. Jag svarade inte utan satte på mig stövlarna och gick mot dörren. Jag hörde inte att han var efter mig. Så tog han tag i mina axlar. Du går inte!
Och så satte jag mig ner och grät. Så sa jag: aldrig mer. Aldrig mer. Aldrig mer. Och så fortsatte jag gråta så jag blev alldeles som tom. Och så tänkte jag att nu går jag till farfar och talar om alltihop för honom. Och ber honom hjälpa mig att komma bort från den där dåren som inte är riktigt klok. Och talar om för farfar att jag har funnit mig i både det ena och det andra. Men nu är det slut. Och nu får gubben ta hand om sin tokiga son. Och sätta honom på hispan eller anmäla honom hos sedlighetspolisen eller slå ihjäl honom. Och då insåg jag att från och med nu så vet jag ingenting. Jag vet ingenting om mitt liv. Om vad jag ska ta mig till. Och om vad jag ska göra med mitt liv. Så kommer jag att tänka på att mamma är ohjälpligt död och borta. Och att jag inte längre kan fråga henne om någonting. Och då fick jag ett sånt anfall. Ett sånt anfall av självmedlidande så jag började tjuta igen. Du tror antagligen att jag är väldigt överspänd. Men det är precis just vad jag inte är. Tror du att Henrik är suicidal? Vadå suicidal? Självmordbenägen. Att pappa skulle ta självmord, menar du? Ja, att han i en extrem situation som den du just har relaterat skulle skada sig själv. Vet du, ärligt talat, jag känner inte min pappa något särskilt vidare. Jag vet bara att han egentligen är, ja, snäll. Annars skulle mamma aldrig ha. Mamma älskar honom, förstår du. De älskar varann. Och jag hamnade väl lite utanför den där kärleken. Det säger jag till mig själv ibland när jag praktiserar mitt självmedlidande och tycker att mina killar är för trista. Varför kan jag inte få uppleva en sån kärlek som mammas kärlek? Var du aldrig rädd för att din pappa skulle ta livet av sig när din mamma dog? Jag tänkte inte så mycket på pappa och hans tragedi. Men jag försökte ta hand om mamma i den mån hon tillät mig. Mamma var aldrig särskilt stor i orden. Det var hon inte. En av de sista dagarna hon levde. Hon halvsov ju för det mesta. Fick morfin hela tiden. En av de sista dagarna när jag satt hos henne så öppnade hon ögonen och såg på mig. Så sa hon alldeles tydligt: du vet att jag älskar dig. Du vet att jag älskar dig, Karin. Min mamma begagnade inte den sortens ord. Pappa Henrik sa en gång på skoj, det var många år sedan: Anna säger aldrig jag älskar dig, men hon begår oavbrutet kärlekens gärningar. Tänk om farfar och fröken Nilsson kommer hem nu. Ja, men det går ju bra. Jag har en annan flaska. Tänk att du har varit gift med min farfar. Tycker du det är så konstigt? Jag har så svårt att tänka mig. Vad är han egentligen för sorts människa? Din Johan. Ja, det var en fråga. Älskar du honom? Du frågade något som jag funderar på hela livet. Var det så krångligt? Ja.
Vi var gifta i 16 år. Sen blev det skilsmässa. Han hade hittat en annan, en stolla som hette Paula. Jag gifte om mig med en tråkmåns. Han var segelflygare. En dag så flög han bort. Tyst och stilla. Han blev bara borta. Aldrig återfunnen. Ja, Johan och jag, vi började av någon anledning ett nytt förhållande som varade i flera år. Sen upptäckte jag att han praktiserade en annan dam på samma gång. En slampa, får man nog säga. Ja, jag blev arg och sårad och gjorde slut med honom. Jag uppfattade plötsligt att jag var världens mest bedragna och lurade hustru och älskarinna. Ja, Johan var notoriskt och tvångsmässigt otrogen, kort sagt. Menar du att min farfar... Ja, det. Han var en fullflätad lögnare. Och så skrev han dikter. Ja, en samling blev utgiven, men aldrig omnämnd. Menar du att min farfar skrev vers? Ja, jag fick oss några kärleksdikter. Har du sparat dem? Nej. Men du älskade honom? Jag var så fruktansvärt naiv. Och nu för tiden är det nog omöjligt att vara så barnslig och så otroligt snusförnuftig som jag var. Ja. Jag tror att jag älskade honom. Alldeles förbehållslöst. Var du aldrig misstänksam? Inte ett ögonblick. Och varför har du kommit hit så plötsligt? Nej, det vet jag inte så noga. Du älskar honom fortfarande. Gör du inte? Om du ska vara absolut sanningsenlig. Marianne. Jag hör ju att människor säger att Johan är sån för det mesta inte särskilt vänligt. Men jag känner inte den Johan som man talar om på det sättet. Jag har alltid tyckt att han är snäll. Nästan hjälplös snäll. Det var så lätt att göra honom illa. Han kunde aldrig försvara sig. Jag tycker att Johan är en rörande person. Han är rörande. Gråter du? Ja, lite. Gråter du för farfar? Jag gråter för Johan och Marianne. Jag förstår. Det här är ju inte klokt. Lille. Ja. Hur ska du göra nu då? Jag ska gå ner till Henrik. Är det så klokt? Det här har ingenting med klokhet att göra. Jag stannar ett par dagar. Jag vill veta hur det går. Det kan du lita på.
får aldrig bli så här. Aldrig. Aldrig. Egentligen borde vi prata ordentligt. Vi behöver inte prata. Både du och jag vet hur allting är. Så ingenting behöver redas ut eller analyseras. Så bra att det är så enkelt. Jag var dödsrädd. Inte hitta något bättre ord. Dödsrädd. Förstår du? Förstår du? Jag är väldigt trött och tänker gå och lägga mig nu. Sover du? Nej, jag sover inte. En gång hade jag en liknande situation med Anna. Vi var inte gifta på den här tiden, men vi bodde tillsammans. Jag var kanske berusad. Vräkte ur en massa skit om universitetshelvetet och kollegorna och våra arbetsförhållanden. Och så förstås om min pappa, det gamla svinet. Anna sa ingenting alls. Och det gjorde mig ännu mer förbannad. Jag minns att jag tänkte... Vad tänker Anna som sitter där borta i lampan och lagar en kjortefoll? Vad tänker hon? Jo, hon tänker att Henrik är outhärdlig. Och det sa hon också alldeles lugnt. När du går på så där så tänker jag att det där är inte den man jag ska gifta mig med. Så reste hon på och gick förbi mig ut i tamburen och tog kappan för att gå. Och då blev jag så vansinnig av rädsla. Jag vet inte, jag blev bara vansinnig. Jag försökte hindra henne, men hon värjde sig inte. Men från hennes kropp till min kropp gick ett meddelande att nu lämnar jag dig. Så då sa jag med en röst som jag inte kände igen. Man får inte lämna mig. Man får inte gå ifrån mig. Man får inte vända sig bort och lämna mig. Och satt jag på golvet och tänkte, nu är det alltså slut. Jag blundade och tänkte att nu går Anna ifrån mig och kommer aldrig tillbaka. Så hörde jag hur hon rumsterade i kokvrån. Anna kokade kaffe. Hon sa ingenting. Ja, hon kokade kaffe för att få man nykter, jag vet inte. Hon sa ingenting på hela den kvällen. Hon satt vid sitt skrivbord med sitt hemarbete. Anna var för all del ganska tystlåten. Hon var aldrig säkert pratsam. Och vi behövde inte prata, vi visste allt. Jag bad förstås om förlåtelse. Det gör man ju som till mamma. Förlåt mig, jag ska aldrig göra så där mer och allt det där. Det är precis vad jag skulle vilja säga till dig nu. Men det låter så förbannat löjligt. Det där förlåt kan man alltid slänga ur sig, det kostar ingenting. Det är ingen
ingenting sagt på hela den kvällen. Natten, vad heter det? Det blev en natt med distans. Anna sov lugnt. Men jag var vaken och lyssnade till hennes andhämtning. Jag tittade på henne ibland. Det var inte riktigt mörkt. Det fanns en gatlampa utanför fönstret. Jag såg på henne länge och undrade om hon någonstans innerst inne visste hur invuxen jag var i henne. Rätt sagt, hur invuxen hon var i mig. Detta med Anna var själva tillhörigheten. Om du förstår vad jag menar. Och tillhörigheten var ett mirakel. Jo, jag vet, det låter högtravande, jag vet. Det finns inget bättre ord. En somnade jag som var små timmarna. När väckarklockan ringde och steg upp. Klädde på och åt frukost, småpratade som vanligt. Jag gick till min föreläsning och annat. Gick till biblioteket. Allt det här berättar jag som en förklaring, inte som en ursäkt. För det finns ingen ursäkt. Om du lämnar mig så är jag utblottad. Eller något bättre ord som inte finns. Tids nog, Karin, tids nog har du din frihet. Du kommer till konservatoriet, du får riktiga lärare. Jag menar professionella lärare. Och ett alldeles annat liv. Mig blir också annorlunda. De här månaderna med dig har varit, skriften kallar det för ett nådens tillstånd. För mig alltså, inte för dig. Det var snällt av dig att komma tillbaka så snart. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är så insnärkt. Vi behöver inte prata om det där. Ibland tror jag att det runt hörnet väntar ett ofattbart straff. Jag kanske stör. Alltså, det är du. Det var länge sedan. Hur står det till? Jo, tack. Hur mår pappa själv? Ja, man är 60 år så har man 6 skavanker, när man är 70 år har man 7. Och så vidare. Det stämmer ganska bra. Det beror förstås på vad man prioriterar. Jag hörde att din gamla fru har kommit på ett oannonserat besök. Det var väl trevligt? Typiskt Marianne.
Hon vet sedan urminnes tider att jag avskyr improvisationer. Vi kanske ses. Marianne är ute och plockar lingon. Jag vet inte om du är kvar när hon kommer tillbaka. För all del, jag ska inte besvära. Tack för det. Vad vill du? Jag vill be dig om 890 000 kronor. Vi kan ta det som ett förskott på arvet. Så nu behöver du pengar igen. Jag vet att jag har ett lån på 200 000. Ett lån som du sköter ganska dåligt enligt min revisor. Oroa dig inte, du ska få dina pengar. Jag är tämligen övertygad om att alla kommer att få se de där pengarna. Det är närmast komiskt att kalla de där 200 000 för ett lån. Om pappa tycker det är roligt att fortsätta med förödmjukelserna så ska vi inte glömma det faktum att jag inte betalar någon hyra för att jag och min dotter Karin får bo i Sjöstugan. Nu har vi bott i stugan drygt 5 månader. Du har hittills inte fått ett öre. Men du har råd att skaffa en ny bil. Jag har fått låna en bil. Ägaren utomlands hela sommaren, kommer hem i oktober. Sen har jag ingen bil. Hur går det med avhandlingen? Tack bra. Jag har ett uttömmande svar. Jag har stått här i 10 minuter och låtit pappa förödmjuka mig. Om jag inte behövde de där pengarna när jag talade om i början av vår samvaro så skulle jag ha gått för länge sedan. Kan du gå nu? Egentligen gäller det inte mig. Det gäller Karin. Ja. Ni hade ju något bråk efter vi hörde Marianne. Försöker du få din dotter att stanna kvar? Tror du att hon är farlig för mutor? Ja. Ibland undrar jag hur Anna kunde stå ut med dig. Dra inte in Anna i det här. Ta inte Annas namn i din ruttna gamla käft. Egentligen tycker jag bättre om det, eller rättare sagt mindre illa om det, när du använder den här tonen. Det finns ett hederligt litet hat mitt i den allmänna svampigheten. Situationen är den här. Jag kan väl köpa en cello åt Karin, en Fagnola från 1815. Det är ett mycket fint exemplar, nästan som en Guarneri. Karin är en sällsynt begåvning, det är inte bara jag som säger det. Hon kan bli någonting så ovanligt som en stor musiker. Det är jag som tills vidare tagit ansvar för hennes undervisning och den är nog bra, men långt från den standard som Karins begåvning kräver. Det är samma sak med instrumentet. Karin spelar på ett hyggligt tyskt exemplar. Hon ska pröva in till konservatoriet i höst och det är alltså bråttom. Hur kan du veta att den här cellon är så gentil som de säger? De kanske lurar dig. Det är i så fall inte första gången. Det finns ett äkthetsintyg. Dessutom är säljaren en anständig människa. Och anständigheten kräver att han säljer till vrakpris. Han är gammal och sjuk, kan inte längre hantera sitt instrument. Karin fick provspela. Han sa att en bättre arvtagare kunde han inte tänka sig. Det var ju gripande. Pappa, varifrån kommer all den här fiendskapen? Tala för dig själv, min son. För många år sedan, du var väl 18-19 år, så försökte jag närma mig. Du hade varit svårt sjuk och din mor ville att vi äntligen skulle ta ut med varandra. Så jag gick till dig och sa, jag vet att jag har varit en dålig far, men jag vill bättra mig. Då skrek du,
Ja, du skrek. Dålig far. Det vill aldrig vara någon far för mig. Så sa du och så betackade du mig för mina ansträngningar. Så var det med den saken. Man ska respektera ett uppriktigt hat. Och jag respekterar ditt hat. Men förresten, jag är fullständigt fan om du hatar mig eller inte. Du finns knappast. Och vore det inte för att du var far till Karin, som gudskelov är lik sin mor, så skulle du överhuvudtaget inte existera. Så någon fiendskap är det inte tal om, det kan jag garantera dig. Kan du ge mig numret till den där cellogubben? Namn och telefonnummer, så ska jag ringa och kontrollera dina uppgifter. Varsågod. Tack. Du ger mig inget besked. Du ska få besked. Tids nog. Så audiensen är slut. Jag ska gå. Får jag säga en sak? Om det är absolut nödvändigt. Den där historien du dukade upp om vårt replikskifte för nästan 50 år sedan är inte någon förklaring. Inte ens en lögn. Så det säger du. Ja, det säger jag. Stackars Anna. Ska du slå mig nu? Jag hoppas jag inte störde. Nej, jag har just slutat. Jag övar lite på morgnarna. Ordinarie organisten ska visst få barn eller någonting i den vägen. Så jag vikarierar. Jag trodde du var cellist. Jag har organistexamen. På min tid ansågs det ekonomiskt fördelaktigt att ha en organistexamen. Det fanns många kyrkor men inte så många orkestrar. Vad var det du spelade? En triosonata av Bach, den första av 6. S-dur, första satsen. Det var så vackert. Orgeln är unik. Det är faktiskt en Kaman-orgel från 1728. Ingen vet hur en sån dyrgrip har hamnat här ute i vildmarken. För
För några veckor sedan höll Karin och jag konsert här i kyrkan. Gratis förstås. Det var nästan fullsatt. Ska ni ha någon mer konsert? Nej, nu hinner vi inte. Karin måste arbeta på sina prov och jag måste bli färdig med en bok. En bok? Ja, jag skriva en bok. Johannespassionen, Bach. Johannes. Jag har ju träffat Karin några gånger. Hon lär vara mycket begåvad. Hon anses exceptionellt begåvad. Och det är inte bara en stolt pappa som säger det. Du är hennes lärare. Ja, det har blivit så. När hon kommer till högskolan får hon riktiga lärare. Högsta europeiska nivå. Blir det svårt att lämna henne? Ja. Det kan man kanske säga. Du är mycket fästad vid Karin. Ja. Förlåt. Nej, det gör ingenting. Det gör absolut ingenting. Karin är lik Anna. Inte till det yttre. Nej, men hur är det? Talar du om Anna börjar jag genast gråta. Det är bara så. Kan inte hjälpas. Anna var borta i över 2 år. Det är ju lika ont. Så är det med den saken. Själva levandet har blivit en ritual. Jag vet inte, det finns inga ord. Jag är invalidiserad. Helt enkelt. Invalidiserad. Det är Karin som ger mitt liv en mening. Och ja, annars vore det inte så mycket mening. Nu för tiden tänker jag ofta på döden. Jag tänker så här. En morgon går jag skogsvägen ner mot älven. Det är en höstdag, dimmigt, alldeles vindstilla, alldeles tyst. Då ser jag någon borta vid grinden. Hon kommer emot mig. Hon har sin blå jeanskjol, sin blå kofta. Hon är barfota. Håret har hon i en tjock fläta. Och hon kommer emot mig. Anna kommer emot mig borta vid grinden. Och då förstår jag att jag är död. Sen händer det märkligaste. Jag tänker, är det så här enkelt? Vi går hela livet och undrar över döden, det som följer och inte följer. Och så är det så här enkelt. Genom musiken kan jag ibland få en aning, bara en aning. Som hos Bach. Jag tror jag förstår. Kan du inte komma ner till Karin och mig på middag? Du får en fin middag, det kan jag garantera. Både Karin och jag är duktiga på matlagning. Tack, det vore verkligen trevligt. Jag måste gå nu. Karin och jag ska ha lektion. Men noga med tiden, precis som sin mamma. Hon blir arg om jag är försenad. Hej då och välkommen. Och du, om jag tänker efter så kan jag nog inte komma på middag. Jaha, gubben ska bli sur. Nej, inte precis sur. Jag vet inte. Varför kom du hit egentligen? Jag vet inte. Du är jurist, är du inte?
Jo, hur så? Kan du tala om för mig om jag kan stämma gubben inför domstol? Men varför skulle du stämma honom? Det svinet sitter på massa miljoner. Men han dör inte. Han är väl mumifierad av sin egen elakhet. Jag har vårdsamt anhållit om förskott på arvet, men gubben vägrar i förödmjukande ordalag. Jag skulle gärna stämma honom. Bara om han blir satt under förmyndare. Han är tråkigt nog inte galen på det sättet. Han är nog inte särskilt galen, nej. Är du kanske här för att sno åt lite pengar? Ett legat till en avlagd fru? Bli inte arg. Frågan är naturlig. Det var ju inte kontakta gubben på årtionden. Jag är inte här för att klå din far på pengar. Knullar du gubben? Hatar du honom så våldsamt att du plötsligt blir tvungen att använda den tonen? Förlåt så mycket. Förlåt om jag vanhelgar rummet och fördärvar vår angenäma samvaro. Jag hatar dem verkligen i ordets alla dimensioner. Jag hatar dem så jag skulle se dem döende i en fruktansvärd sjukdom. Jag skulle besöka dem dagligen, sitta vid en säng och registrera hans plågor ända till sista andetaget. Han är väl en stackars människa. Ja, rent teoretiskt borde han ju vara det. Du tittar på mig med häpnad och möjligen med en viss avsmak. Trots att du jurist borde ha frotterat dig med all världens idioti och vidrighet. Adjö Marianne. Det var snällt av dig att lyssna. Ibland tror jag att jag inte är riktigt tillräknelig. Jag har ju ont hela tiden.
idag, farfar? Ja. Det här är mitt arbetsrum. Jag har inte varit här sedan jag var liten. Anna och du kom och hälsade på mig ibland. Det var på somrarna när ni bodde nere i sjöstugan. Du rökte cigarr på den tiden. Alltså? Jo, det har du nog rätt i. Men jag slutade när jag läste en biografi om Freud. Han opererades 33 gånger för cancer i munhålan. Ändå kunde han inte sluta med cigarrerna. Men du mår bra. Om man inte betraktar själva åldrandet som ett sjukdomstillstånd så... Jo då. Det är en fin bild av mamma. Ja, jag fick syn på den av en händelse och frågade om jag kunde få en kopia av det. Fick jag. Så begärde jag en förstoring och... Ja, där är den. Jag tänker på mamma varje dag. Och drömmer om henne på nätterna. Jag trodde kanske att sorgen skulle ge med sig. Men det gör den inte. Fast den gör inte ont. Som i början. Nu finns den här. Som en del av mig. Jag skulle inte vilja vara utan min sorg. Jag kan väl säga att jag saknar henne. Smärtsamt. Vi träffades ju inte så ofta eftersom Henrik och jag... Ja, du vet. Anna försökte och försökte, men det hjälpte inte. Henrik och jag kunde aldrig... Ja, du vet. Farfar ville prata med mig. Jag ville det, ja. Sätt dig. Plötsligt igår kväll så står fröken Nilsson där med ett brev i handen. Hon sa att jag skulle ha det personligen. Hon menar antagligen att min pappa inte skulle... Det var alldeles rätt gjort av fröken Nilsson. Det. Pappa är just nu i Uppsala och repeterar med sin orkester. Nu ska du få höra. Jag har här ett brev som jag fick för några veckor sedan och det angår dig också. Känner du till en rysk dirigent som heter Ivan Shavlov? Ja visst, han är chefsdirigent i Sankt Petersburg. Han var på Jesper för några månader sedan. Han dirigerade filharmonikerna. Det var fantastiska konserter. Jag råkar känna honom sedan mina år i Leningrad. Och det här brevet är alltså ifrån Ivan Shavlov. Johan, my dear friend and brother. Excuse me to write to you in my lousy English and bad Deutsch. Aber meine großartige Sekretärin hat eben in diesen Tagen Zwillinge bekommen. But I feel important to write to you, my dear friend. And the reason is the following reason. One free night I visited a concert for very young musiker. I must say I was surprised and happy. Da spielte zum Beispiel eine ganz junge Cellistin. Sie spielte eine Solosuite von Zoltan Kodály. Und ich war surprised over that very young musikers ungewöhnliche Talent, her maturity, her craft and courage. Det var som fan. The head of the school told me her name and that her father was her Hauptlehrer. I got in contact with the father. He almost turned me away and unhövlich, nicht zu sagen arrogant. Ich wusste ju dass du, mein lieber Johann, ist das Mädchens Großvater. Und that is the reason why I now write to you. The young person's technique is very risky, partly deficient, and can in a soon future come to katastrofala consequences. I am, as you perhaps not know, guest professor at the Sibelius Academy in Helsinki, one of the best schools in Europe. I have very good contact with the president and the teachers, and we can, nach einer obligatorische Probe, give our young talented cellistin en Unterricht von den Qualität, die deine hochbegabte Enkelin verdient. Please tell me your reactions as soon as possible. Ich umarme dich. Ivan. Nå, Karin, vad sägs? Ja, jag bör naturligtvis tillfoga att
Jag självfallet tar hand om din ekonomi så länge du behöver finansiellt bistånd. Jag har också varit i kontakt med den där personen som vill kränga sin cello. Jag har gett honom ett bra bud. Bättre än han själv begärde. Så om du vill ha den där cellon så finns den inom räckhåll. Förutsatt naturligtvis att du antar vännen Schablos generösa erbjudande. Nå, vad säger du? Jag vet inte vad jag ska säga. Det är överväldigande. Ja, jag förstår att det här brevet försätter i en så kallad situation. Jag skriver till honom och säger att vi har talat med varandra och att du... Är överväldigad. Men att ditt beslut har konsekvenser för människor som står dig nära. Människor? Ja, din pappa då, om det ska vara så noga. Nej, jag ska vila mig lite grann nu. Adjö, Karin. Tack för samtalet. Marianne brukade säga att jag är en usel människokännare. Att jag inte har ett begrepp om känslor. Så om det. Men en sak begriper till och med så känslomässigt handikappad person som jag. Att din mor fanns i världen gjorde den mindre outhärdlig. Mörkret blev mörkare och ljuset snålare när Anna dog. Det är svårt för Henrik. Bara att leva. Ja, oavsett Henrik så har jag alltid tyckt att du är lik din mor. Och jag är fäst vid dig. Kajsa. Adjö då, Karin. Adjö, farfar. Till Henrik från Anna? Från din mamma till din pappa? Jag hittade brevet i en bok. 18/5. Din mamma har skrivit... Det är skrivet en vecka före mammas död. Jag vill att du läser. Jag kan inte tyda Annas handstil. Du får läsa, vill du det? Jag ska försöka. Här, ta lite whisky ur mitt glas. Tack. Några dagar tidigare hade mamma fått besked av doktorn om att hon inte hade långt kvar. Hon har skrivit det här brevet till Henrik för att han var förkyld och inte fick besöka henne. Här står det. Att du inte får besöka mig
är kanske en lättnad för oss båda. Vi läser in varandra allt för väl. Du öppnar dörren. Jag anstränger mig. Du anstränger dig. Trots våra ansträngningar kan jag se i ditt ansikte hur sjuk jag är. Det är nu det blir svårt. Mamma skriver om mig och pappa. Och det är svårt. Ja, det är svårt. När du var hos din mamma på sjukhuset, talade ni aldrig om det som står i brevet? Nej, aldrig. Och vad skriver han? Käraste Henrik. Nu måste jag skriva till dig om något som du och jag aldrig har talat om. Jag tänkte ibland att jag måste tala med dig om Karin. Men det var liksom aldrig nödvändigt. Jag fanns ju där hela tiden. Så blev jag sjuk och fanns inte längre. Jo, det är klart att jag fanns. Men jag blev ställd åt sidan. Du och jag älskade varandra. Jag var alldeles trygg i vår kärlek, om du förstår vad jag menar. Men jag tror inte att någon kärlek i världen är så stark att en oskadad överlever något så avgörande katastrofalt som min sjukdom. Jag ser ju att du älskar Karin. Men jag ser också att du binder henne. Det är bra att du har varit hennes lärare. Men där går en gräns. När jag är borta blir den gränsen otydlig. Jag vet att Karin älskar dig. Men du får inte använda dig av hennes kärlek. Då skadar du henne. Och du kan skada henne för all framtid. Därför ber jag dig att du ska ge henne fri. Du får inte utnyttja er samhörighet. Du får inte utnyttja henne genom musiken och din självtagna roll som hennes lärare. Käraste min Henrik. Du är så ömsint, så omtänksam, så kärleksfull. Det vet jag alldeles säkert efter alla våra år tillsammans. Men du måste vara medveten om faran i att omge Karin med den kärlek som blir hemlös då jag är borta. Det står annat mer, men jag vill inte läsa längre. Jag kan inte. Det är så jävla ont. Jag hör ju mammas röst. Karin, varför har du kommit till mig nu? Du är väl ganska insyltad, eller tycker du inte det? Jo, det kan man kanske säga. Och du har hört om farfars planer? Han har berättat. Jag tror inte att du kan ge mig några goda råd. Jag vill prata med dig om hur jag tänker. Då inbillar jag mig att jag klarnar. Prata på du. Mamma såg ju. Ja. Hon gjorde nog det. Och det som mamma varnade för, det har hänt. Jag kan inte ta emot hans anbud. Kan du inte? Nej, jag kan inte det. Och varför kan du inte det? Om jag överger Henrik så dör han. Om jag lämnar honom så dör han, det vet jag säkert. Marianne, han har inte ens sin orkester som han har arbetat med i 30 år.
Jo, han får gärna vara kvar som musiker, men det är en stor förbannad omorganisation på gång. Kommunen vill slå ihop sina båda orkestrar och då åker pappa ut ur styrelsen. Han får inte ens vara kvar i planeringen. Han säger att i så fall så slutar han. Jag kan inte lämna honom nu. Och ibland är jag så in i helvete trött på honom. Och jag vet ju alltihop. Jag vet det där om min framtid och alltihop. Men nu är mamma död. Och Henrik klarar inte sitt liv. Vad tror du skulle hända med mig om pappa gjorde sig illa eller någonting? Hur tror du jag skulle kunna leva med en sån skuld? Nej, min och Henriks framtid är tills vidare ohjälpligt ihoptrasslade. Jag hör att du säger tills vidare. Bara för att trösta mig själv, inget annat. Du ska veta, Karin, att jag känner inte som du. Nej, det kan jag tänka mig. Annas kärlek. Det är väl det här brevet som är kärlek. Eller är det inte det? Jag vet inte. Är du redan tillbaka? Det blev inte så mycket att göra i Uppsala så jag tog ett tidigare tåg. God dag, pappa. God dag, lilla Kajsa. Vad är det där för noter? Bachs cellosviter. Du är inte klok. Nu ska du höra. Jag talade med Anderberg. Han föreslog att du och jag ska ha konsert tillsammans. Universitetets aula 15 november. Det där är alldeles för svårt för mig. Vänta lite. Du och jag spelar tillsammans. Vadå tillsammans? Hur ska det gå till? Som en dialog. Vi sitter på podiet precis så här mitt emot varandra. Du tar det du klarar, jag tar det övriga, det svåra. Som till exempel sista sviten. Säkert preludiet förstås. Det blir fantastiskt, Kajsa lilla. Vad skulle jag kunna klara? Du är inte klok. Sarabanderna till exempel. Det krävs en livstid för att klara saraband. Ja, då är det tid att du börjar öva. Vi har tid på oss, nästan 3 månader. Men jag ska ju pröva. Du är nästan klar med proven. Eleverna får permission för inbokade konserter. Jag talade med Börts precis. Jaha, han hälsade förresten. Tack. Det här blir bra både för dig och mig nu när jag inte längre har så mycket att göra i orkestern. Utan bara sitter där som en musiker. Jag får inte ens vara konsertmästare längre. Pappa, blir du inte förbannad? Jo, det kan väl hända. Men jag tröstar mig med att jag får mycket mer tid för dig. Jag kan hjälpa dig på ett helt annat sätt. Jo, ja visst. Det där lät inte uppmuntrande. Hör du, Kajsa biten. Jag har en känsla av att vi har någon sorts samtal framför oss. Vad är det, Kajsa? Vet inte. Du vet inte? Det vill säga, jag vet nog. Men jag vet inte hur jag ska... Jag förstår att du talar med farfar. Jo, Har du inte? jag har talat med farfar. Sen har du talat med hans kärring. Jag menar, Marianne. Jo, det har jag väl.
Jag förstår. Det är snyggt ordnat. Nej, jag menar inte dig. Du fattar väl att jag måste bestämma mig? Trodde att du redan hade bestämt dig. Du har bestämt, inte jag. Är det så? Jag menar, är det så du tänker? Pappa, Ja. jag har inte brytt mig om att tänka. Det vill säga, jag tänkte att pappa vet bäst vad som är bäst för mig. Så någonting annat har jag inte tänkt. Du har kanske fattat något sorts beslut. Har du det, Kajsa? Ska du gå på farfars linje? Du har läst brevet? Jag har läst brevet. Jaha. Du har läst mammas brev till mig. Bli inte så arg, Henrik. Det handlar faktiskt om mig. Men brevet var till mig och du har läst det utan vidare. Du har alltså läst Annas brev till mig och det är helt sin ordning, alltså du. Därför det handlar om dig. Om du ska hålla på så där så tycker jag att vi avslutar det här samtalet. Det blir alldeles meningslöst. Förlåt mig. Förlåt. Förlåt, för fan! Vadå förlåt? Ska vi börja arbeta eller var det något annat än brevet? Pappa. Det kommer att göra ont. Ska det göra ont till dig eller mig? Frågan låter lite fånig, men ditt tonfall skrämmer mig. Jag har bestämt mig. Det är antagligen första gången i livet som jag har tagit ett eget beslut. Du är ledsen? Jo, jag är ledsen. Om du hade talat om för mig att jag hade fått det där brevet från mamma. Om jag hade fått läsa brevet. Så hade vi kunnat... Du talar aldrig om för mig. Du borde ha sagt. Ja, nu är det som det är. Vad då är som det är? Jag reser till Hamburg nästa vecka tillsammans med Emma. Emma och jag ska börja på en skola för unga orkestermusiker. Och i oktober kommer Claudia Abbado. Vi reser allihop till München. Det är en kurs för unga musiker från hela Europa. Man får inte vara äldre än 22. Och Abbado ska arbeta med oss i 6 veckor. Sen ska vi ha 4 konserter. Emma gjorde ett videoband som hon skickade till intagningskommittén, mest på skoj, när vi spelar Brahms. Emma och jag fick ett meddelande om att vi är välkomna till den där skolan. Att vi är välkomna. Det där. Det är precis vad jag vill. Och det är precis vad jag har bestämt mig för. Och konservatoriet? Hur lång är den där utbildningen i Hamburg? Den är 2 år. Och så ett avlönat praktikantår i någon tysk eller österrikisk orkester. 3 år. Hur ska du finansiera ditt projekt? Jag har ju mitt arv. Du har tänkt på det här ganska länge. Emma och jag har diskuterat. Men jag sa att det var hopplöst. Att du redan hade bestämt. Ja, herregud. Ja. Ja, herregud. Ja. Men pappa,
Jag vill faktiskt inte. Jag tror inte på mig själv som solist. Jag vill bli orkestermusiker. Jag vill leva innesluten i en klangkropp i den där väldiga gemensamma ansträngningen. Inte sitta på ett podium ensam och utlämnad. Jag vill inte att andra människor ska komma och tala om för mig att jag inte räcker till. Jag vill själv bestämma över min framtid. Jag vill leva ett vanligt, enkelt liv. Jag vill vara hemmahörande. Så vill jag leva ett vanligt liv. Inte som något dåligt surrogat för mamma som du gengäldar med diffusa uttalanden om någonting som jag inte är och inte har. Det måste få ett slut. Och nu är det slut. Då vill jag att du gör en fin avslutning. Hur menar du? Vill du inte spela femte sarabanden? Som du kan? Nu? Genast? Ja, tack. Ja. Ja, han är här nu. Ja, tack. Tack. Får man fråga vem det var som ringde? Det var från sjukhuset. Henrik har försökt begå självmord med tabletter. Och så har han skurit sig i armarna och i halsen med ett rakblad. Han är på intensiven. Du kan ringa det numret och fråga efter syster Ingegärd. Fan också. Läkaren som jag talade med sa att det var i sista minuten. En fru Berg gick förbi sjöstugan och såg genom fönstret att det låg en naken människa på golvet. Fan. Dörren var olåst. Hon försökte få liv i honom, men han var inte kontaktbar. Och så blödde han. Ambulansen kom efter 20 minuter. Han också. Jag borde ringa Karin. Hon är väl på väg till Hamburg. Jag får nog inte tag i henne. Henrik misslyckas konsekvent med allt han tar sig för. Han kan inte ens ta livet av sig ordentligt. Jag menar, säg någonting då för helvete. Menar du att jag ska svara på det där? Vad du vill själv på mig. Säg för en gångs skull någonting oöverlagt, va? Jag gitter inte. Alltså, det gitter inte. Ibland tycker jag att du uppför dig som någon kvarglömd figur ur någon gammal film. En riktigt dum film. Du är helt enkelt inte riktigt verklig. Ja, så minsann. Det säger du. Just nu... förresten. Jo, säg ut. Säg ut bara. Du är så bra i farten nu. Var har du fått ditt förakt? Jag minns det inte sån. Du har blivit en gammal föraktare. Förakt? Just det, ditt förakt. Jag vet inte så noga. Är det något eller någon jag föraktar så är det antagligen mig själv. Jag vet inte. Jag har aldrig tänkt i den där riktningen. Och den där stackars pojken. Va? Pojken? Alltså Henrik, ja. Jag upptäckte väl så småningom att han blev alldeles för lik mig. Nej, förresten.
Jag tyckte uppriktigt sagt illa om honom från början. Jag tyckte han så fånig ut och överviktig och beskedlig. Han omfattade mig med en slags kletig kärlek. Jag vet att jag ignorerade den där kärleken. Han tillger mig som en hund. Jag vill så sparka på honom. Bildligt. Bildligt förstås. Ja? Nå. Hur blir det här nu? Hur blir det här för Karin? Hon kommer naturligtvis att ta på sig en massa skuld. Ja, det kunde han väl ha tänkt på. Men jag blir så förbannad. Tänk om hon ångrar sig och kommer hem. Tror du hon kommer ångra sig och kommer hem igen? Jag vet inte. Du talar med henne, va? Om vi får veta var hon finns. Jag anställer dig som ett ombud. Vad kostar du? Du får kosta vad fan du vill förresten. Huvudsaken är att du får skulden med dig hem och låser in den i kassaskåpet. Nå, tänk om hon ändrar sig och kommer hem. Hon är så fästad vid den där stackars skiten. Det vore ju en katastrof. Ja, jag tror det. Ja, vad ska jag säga? Fästad vid den där Anna. Det var förfärande när hon togs ifrån oss. För mig också, fast jag så att säga befann mig i katastrofens periferi. Det är obegripligt att Henrik vill och älska den där Anna. Och att hon älskade honom. Nu ler du förstås så där ironiskt. Nej. Jag ler inte alls. Jag försöker låta bli att gråta. Du har väl inte att gråta för? Jo, det har jag. Men jag tänker inte redovisa orsaken. Marianne. Marianne! Ja? Jag förlåt om jag väcker dig. Ja, det gör ingenting. Jag somnar om. Ja, men är det något? Johan, är det något? Jag vet ju inte. Jag vet inte, men jag tror faktiskt att jag har, vad ska jag säga, en jävla ångest. Har du ångest? Och då får ångest? Ja, men jag ser ju nu. Jag ser ju att du är ledsen. Jag är inte ledsen. Det är värre än så. Jag har en jävla ångest. Den där ångesten är mycket större än jag. Den vill tränga ut överallt, genom alla hål. Genom ögonen, genom skinnet. Genom arslet. Jag har en gigantisk mental totaldiarré.
Den tränger ut överallt. Jag är för liten för min ångest. Är du rädd för döden, Johan? Ja, jag skulle nog helst vilja skrika. Vad ska man ta sig till med en tjutande barnunge som inte lyssnar till klokhet och tröst? Du, kom här och lägg dig hos mig. Ja, det blir väldigt trångt det. Men vi har ju sovit i smalare sängar än Ja, så. men vi kommer inte kunna sova. Det gör väl inget. Inte nu i de yttersta dagarna. Ja, jag får ta av mig skjortan. Jag är alldeles fuktig utav mitt illabefinnande. Ja, gör du det? Du ska också ta dig skjortan. Ska jag? Ja. Kom då, Johan. Kom då. Ja. Blir det bra. Godnatt, Maria. Godnatt. Kan du äntligen tala om för mig ordentligt varför du kom hit till mig så plötsligt? Jag tyckte att du ropade på mig. Jag har aldrig ropat på en enda människa. Jag fick för mig att du ropade. Vad konstigt, det förstår jag inte. Nej, jag förstår det att du inte förstår. Hur länge tänker du stanna? Jag har ett mål i rätten den 27 November? oktober. Godnatt igen. Godnatt. Du undrar kanske hur det blev? Jag stannade hos Johan till början av oktober. Ja, vår samvaro var angenämt avspänt. Vi talade sällan om, vad ska jag säga, känsligare angelägenheter. Sista kvällen så festade vi. Ja, inte i den stora stilen, men vi festade lite lagom. Vi försäkrade varandra att vi skulle hålla kontakt. Och jag tror till och med att vi fantiserade om en resa till Florens nästa vår. Det blev naturligtvis ingen resa. Men vi fortsatte att tala med varandra på telefon. Det blev en söndagsvana. Så en dag så var det fröken Nilsson som svarade. Hon sa att Johan hälsade och att han tyvärr inte kunde ta något samtal, men att han skulle skriva. Ja, jag frågade om Johan mådde bra. Fröken Nilsson svarade att så vitt hon kunde se så mådde han bra, men han var lite trött och skulle skriva. Det kom naturligtvis inget brev. Jag skrev, men det kom inget svar. Det blev tyst. Ja, jag har det väl som vanligt. Välstädat. Ordning och reda. Kanske lite ensam. Jag vet inte så noga. Det händer att jag tänker på Anna. Jag undrar hur hon hanterade sitt liv. Hur hon talade. Hur hon rörde sig. Hennes blick. Det nästan omärkliga leende.
Annas känslor. Annas kärlek. Ja. Det hände mig något egendomligt som kanske hör ihop med det här. Ja, jag vet ju inte så noga. Men då jag kom hem besökte jag min dotter Marta på vårdhemmet. Men jag tänkte på det gåtfulla faktum att jag för första gången i vårt gemensamma liv insåg, kände att jag rör vid min dotter. Mitt barn.